Ja, då är jag tillbaka till Råneälven då. Jag testar den här djuphålan vid klippan där. Nu kan laxen stå. Ja, ja! Jag högg! Nu är jag på en av mina platser där man är ofta brukar få lax. Så här i augusti brukar det stå fisk här. Men jag har inget vanligt år. Det är väldigt lite lax i älven. Jag tror att många laxar stannar här och leker här för det är så fin botten på den här platsen. Konstigt om det inte står fisk här nu. Jag var tidigare ner till Kaspersfallet i 3 timmar. Varken såg eller kände en fisk där. Det tyder absolut att det är mycket dåligt laxhav i Råneälven. Det är nog tomt uppe i Packå. Ibland står de alldeles nära land vid klippan där. Det börjar bli spännande nu. Här var förstår ingen fisk här. Men nu ska de vara så irriterade att de ska hocka på skeddrag. Det är många av mig som är besvikna på laxfisket i Råneälven i år. Nej, vad fan det där. Det är helt jävla otroligt. Älven är nästan tom. Nej. Det var ju upp det. Ja, då är jag tillbaka till Råneälven då. Jag testar den här djuphålan vid klippan där. Nu kan laxen stå. Ja, ja! Jag högg!